Hexatronic faller just nu 11% och det är tack vare en vinstvarning som kom ut. Man spår då att man kommer göra en negativ organisk tillväxt andra halvåret. Igår så gjorde vi en livestream och pratade lite om Hexatronic. Då fick jag frågor om man skulle köpa nu. Jag sa det att jag tycker det ser attraktivt ut, men jag skulle säga att det svänger fort på börsen om man säger så då. Och den gick ju ner igår då tack vare en så kallad analytikermassage. Vad betyder det då? Jo, fick reda på DI här nu att Hexatronic pratade igår med SCB om sina försämrade utsikter innan resten av marknaden, alltså vi, fick ta del av informationen. Så det betyder då att och banken kontaktade sen sina kunder med en kort analys på torsdagen då, igår, alltså att när den föll 12%. Och nu rasar den vidare idag på grund av det här beskedet. Så ge fan i säljknappen brukar jag säga, men jag har tänkt på det, att det är så att ibland så kan det hända sådana här grejer och jag tycker att då ska man ta en funderare ifall det är så att man ska sitta kvar i bolaget. Jag gillar inte sånt här. Jag tycker inte om att sånt här sker. Jag tror att Hexatronic är ett fint bolag på sikt, men samtidigt så är det heller inte så trevligt. Marknaden brukar inte gilla när sånt här händer då. Men för den som undrar varför Hexatronic rasar så är det ju därför, för att man spår att framtiden kommer att bli lite sämre organiskt och man har ju köpt upp massa bolag och sådär då. Så ja, jag känner mig lite osäker kring det här bolaget i dagsläget, och som jag nämnde i livestreamen igår så sålde jag av en hel del för drygt 70 kronor. Och jag skickade ut till mina medlemmar förut också att jag även sålde av resten idag som ett litet snabbt beslut på det här. Jag känner inte att jag vill sitta med den här huvudvärken ifall det är så att kursen fortsätter att dala. Så jag drog det plåstret helt enkelt. Det var lite tråkigt, men jag hoppas att det blir bättre långsiktigt. För dig som äger Hexatronic kan jag inte svara på om du ska köpa mer eller sälja dina aktier eller liknande. Men är det så att det gör ont i magen av att se sådana här ras, ja, då kanske det är sunt att dra ner på risken, kanske sälja av lite, inte helt enkelt ligga fullt investerad i Hexatronic när det är sådana här skakiga tider och skräp som dyker upp då, va? Så ja, det var väl lite korta tankar kring Hexatronic och jag hoppas att du uppskattar en liten snabb update på vad som sker. Med det sagt, tack så mycket för att du har tittat, så ses vi snart igen. Ha det gött, ciao!